Hej på er och välkomna till del 3 av Miss Evils sockalong där vi stickar sockan Evil Stripes. Om du som ramlar in på det här avsnittet inte har varit med från början så rekommenderar jag att du går till del 1 så att du kan vara med från start och där finns alla instruktioner för sockan också. I del 3 så ska vi sticka hälen och fortsätta upp längs skaftet. Den hälen jag har valt, det är ju en kortvarvshäl eller short row heel. Så jag tänkte jag skulle börja lite med att gå igenom anatomin för den hälen och principen för hur man stickar den. Det finns ju inget skriftligt mönster för den här sockan ännu. Så att jag utmanar ju er att tänka lite själva här. Så jag ska ge er lite grunder för hur man kan tänka vid den här hälen. Så vi ska ta av sockan från sockblockaren. Vi zoomar ut lite. Så ska vi titta på hur den ser ut. En kortvarvshäl. Den liknar ju väldigt mycket det som man ser på köpesockar. Det finns ju olika varianter av de här hälarna. Söker ni på Ravelry så kommer ni ju hitta det som kallas för fish lip heel. Fish lip kiss heel. Det är en variant där man då inte gör några varv på framfoten vid själva liksom när man är halvvägs med hälen. Framfoten, framsidan av foten. Det finns också varianter där man stickar en liten hälkil där man alltså ökar några masker här för att få själva hälen lite djupare. Det finns också flera olika sätt att göra de här själva vändningarna. Det finns det som säkert många har hört talas om, German short row. Det finns det som heter wrap and turn och det finns säkert många andra av de varianterna. Den jag ska visa er, den, jag vet faktiskt inte vad den heter, utan jag ska visa den för er. Att göra en sån här kortvarvshäl innebär att den är egentligen tvådelad. Det är den första delen och sen den andra delen. Och som ni ser här så stickar jag ju fram hit, vänder, tillbaka hela vägen runt, fram hit, vänder. Så varven i början blir ju då kortare och kortare. Så första halvan av hälen ser ju ut på det här sättet. I min variant, så när jag gör, så börjar jag att vända i den yttersta maskan på själva hälsidan. Hälen stickas ju bara över undersidan på foten. Så sticka hela vägen ut, vänd. Hela vägen tillbaka, vänd. Sen stickar jag fram tills den förra vändningen, vänd. Och bak, tillbaka till den förra vändningen, vänd. Så fram och tillbaka. Vilket innebär att räta åt det hållet och så vänder jag och så blir det aviga tillbaka. Och hur länge håller jag på med det här då? Ja, jag kan inte hålla på med det hela vägen tills de möts. För då får jag liksom en väldigt spetsig häl. Och det är ganska få som har det. Utan jag stickar tills jag har och jag brukar förhålla mig till ungefär mellan 8 till 10 masker kvar i mitten. För det ger en lagom stor häl så att den inte blir för grund men inte heller liksom blir för spetsig. För den här lilla spetsen där får jag ändå inte i någon häl så då riskerar jag att det blir liksom en liten extra påse bak på hälen. Så det är liksom första delen, fram och tillbaka tills jag har mellan 8 till 10 masker kvar. Och sen går jag över på nästa. Och för att då sticka här kortvarven så kommer jag ju börja att sticka bak dit, gör en vändning, tillbaka dit, gör en vändning, tillbaka, passerar den första vändningen och i nästa maska vänder jag. Och sen stickar då den första vändningen. Och sen så vänder jag i nästa maska. Så håller jag på så här. Fram och tillbaka.
tills jag är ute i de yttre maskerna. Så är liksom principen för det. Vad jag gör för att undvika, för det finns ju ibland att det kan bli lite hål precis här i kanten. Vad jag gör, det är att när jag har gjort den första halvan av sockan, när jag då liksom bara har mina 8-10 masker kvar här i mitten, då stickar jag 2 varv runt hela sockan. Så 2 varv runt hela sockan innan jag börjar då med nästa omgång av mina kortvarv. Det gör att jag säkerställer att det inte blir, eller minskar risken att det blir hål här. Det finns andra sätt att göra det också, att man lyfter lite masker eller helt enkelt bara syr ihop eventuella hål efteråt. Men det här tycker jag ger en bra snygg socka. Och det har ni säkert sett på vissa sockar att det just är några varv med hälfärgen på framsidan av foten. Och det är då för att man då stickar extra varv runt för att då göra, alltså i samband med att man stickar häl. Ja, det är väl inte så svårt. Kortvarvshäl. Kortvarv för att göra det kortare och kortare. Tills det är då någonstans mellan 8-10 maskor. Jag har i min socka valt 10 maskor. Och i och med att jag har ju då 30 masker, eftersom jag la upp 60 masker från början, så är det ju 30 masker på baksidan. Det innebär att om jag har 10 masker här i mitten, då kommer jag göra då 10 vändningar på varje sida. Det blir ju 10 plus 10 plus 10 blir 30. Så enkelt är det. Har ni lagt upp 64 masker? Ja, då blir det ju 10 om ni väljer det. Plus 12, plus 11, plus 11. Och det är egentligen så man räknar ut det. Jag brukar inte sätta några markörer. Man kan välja att sätta markörer när man sätter igång här. Så man vet när man har då 8 masker kvar eller 10 masker, vad man väljer. Men jag brukar räkna istället. Det är inte så många. Då tar vi och börjar med den här sockan. Vad ni ska ha nu på era stickor, det är ju att ni har stickat det ett flerfärgsvarv. Och för min del så har ju jag då den sista randen av det rostfärgade eller det bruna. Och jag har ju då gjort 8 bruna ränder. För det passar ju då längden på min fot. Och när ni trär på den här sockan nu på foten, så ska den vara i höjd med eran fotknöl. Man tänker här, om jag trär på den. Det är lite konstigt. På det här nu. Så ska det vara ungefär i höjd här med den fotknölen som sitter här mitt på benet. Den här sockblockaren är lite för stor för jämfört med mina fötter. Men så pass långt ska ni ha den. Och det är för att kortvarvshälen, den är inte så jättestor som ni ser. Så man behöver liksom komma in en bra bit på hälen innan man börjar med själva kortvarvshälen. Så att den inte har en tendens. För gör man en för kort häl så har den tendens att glida ner och inte sitta så bra. Utan se till att få sockan tillräckligt lång innan man börjar med hälen. Innan vi sätter igång och börjar sticka, så ska vi tänka på en sak. Även om vi i ränderna har försökt att den här skarven inte ska bli så jättetydlig, så ser man ju den. Här är ju där jag har skarvat, alltså bytt varv. Så här ser det ut på andra sidan.
Och jag vill ju gärna ha den här skarven på insidan av foten. Så att det inte syns utåt. Vilket ju då innebär att det här är min vänstersocka. Så på min andra socka så vill jag ju att den här då ska sitta på insidan av högerfoten. Så här nu har jag ännu inte bestämt vad som är höger och vänster. Men för att jag ska få, för det här kan ju lika gärna vara undersidan som att det här kan vara undersidan. Men för att få det här som en min högersocka. Och jag har ju mina skarvar här. Då är det ju denna sidan som ska vara upp. Om vi då jämför med den andra sockan. Där jag då har skarven. Som ser på den sidan. Så det är ju det här som ska vara ovansidan. Och det innebär att det är den här sidan. Jag ska ha min häl på. För att komma dit och sticka hälen. Så behöver jag då göra ett. Sticka då. Ett halvt varv för att komma dit med min ljusblåa färg. Så det här kan ni bara ha med er. Hade jag då däremot stickat i min vänstersocka, då börjar jag. Då hade det här varit min undersida, alltså den sidan jag ska sticka hälen på. Så vänstersockan behöver jag inte göra någonting på. Högersockan så stickar jag med bara så att jag kommer till nästa sida. Så att jag har ju då så länge fram tills att jag har kommit till ska börja sticka hälen, så behöver jag inte bry mig om vilken sida som är upp och vilken som är ner. Det är ganska skönt. Så där. Bra. Ovansidan på foten. Och då undersida. Den här bruna, den behöver jag inte klippa av, utan den kommer bara finnas med här under tiden jag stickar sockan. Och sen kommer jag ju då att fortsätta sticka med den här när vi fortsätter sticka runt. Ja, då ska vi dra igång med hälen. Nu är jag ju på undersidan av foten och då blir det hälen. Och då börjar jag med att sticka bort till den sista stickan, eller sista maskan. För det är ju den maskan som jag ska göra själva vändningen. Och hälen är ju enfärgad. Så jag kommer ju då bara att använda mig av det ljusblåa garnet. Och för er som har varit med från början så vet ni att det är Tankoftas trekking sockgarn som jag stickar i. Men det går ju lika bra med vilket sockgarn som helst. Det finns ju en uppsjö. Och sockgarn här syftar jag då på ett fingringgarn som är ungefär en 400 meter på 100 gram. Så. Då har jag kommit till den sista maskan. Och då tar vi och zoomar in. Då ska jag göra vändningen. Den vändningen som jag gör, det är lite skillnad från man är från rätsidan eller avsidan. Men jag börjar med att ta tag i maskan som är under. Så den undre maskan. Och så lägger jag upp den på stickan. Och sen stickar jag en rätmaska i den och lägger tillbaka den. Så vad det blev nu, det är att jag har egentligen den bruna, den är ju bara lyft och jag har stickat en rätmaska i den undre maskbågen. Nu är den på vänster och då vänder jag runt
Så nu har jag gjort min första vändning. Och då är det dags att sticka hela vägen tillbaka till den andra sidan av sockan. Här är det då som sagt var aviga. Här kan man ju då om man vill välja att använda den här de ryska avimaskerna, men gör det inte närmast vändningen, för de är lite svårare att göra vändningen i, då får man vrida dem rätt. Det var överkurs. Så, då närmar vi oss. Så, då är jag på den sista. Och då gör jag som så här att jag tar garnet framför arbetet, lyfter maskan bara över. Och sen så tar jag då i den undre maskbågen igen. Sätter upp den på stickan och stickar den avigt. Så här har jag ju då lyft en maska och stickat en maska avigt i den undre maskbågen. Jag vänder och så tar jag de där två som ju då är egentligen i, den finns ju i samma maska, och lyfter tillbaka dem. Så där har jag då lyft. Och då har jag gjort då vändningen fast från avsidan. Då gör vi som så att vi fortsätter. Då har vi gjort de två första vändningarna. Och så stickar vi över till andra sidan. Och då ska vi sticka så att vi då har en maska innan. För här ser vi, den bruna ser vi ju, och sen har vi den nästa. Det är ju den vändningen, den kortvarvsvändningen som vi gjorde innan. Och sen så har vi ju då nästa maska. Så det är den vi ska sticka fram till. För det är den här maskan nu som vi ska göra nästa vändning. Så då tar jag i den undre maskbågen, lägger upp den på stickan och stickar den rätt, släpper och lägger upp igen. Så jag har alltså lyft då. Jag har ju inte gjort någonting med den ursprungliga maskan. Jag har gjort, kan visa en till. Jag har stickat en rät i den undre masken. På det viset. Och de här nu, de som består av två, det egentligen ser ut som att det är två maskor i en maskbåge där. Det här kallas för dubbelmasker. Så vi har en dubbelmaska där och vi har en dubbelmaska där. Då vänder vi. Och så stickar vi tillbaka med då på avsidan. Och varför gör jag inte de här German short row? Ja, det beror på att jag tycker att den här varianten är enklare och snyggare. Vill man göra en socka enligt German short row så finns det, jag har för mig att Tant Ultus har en väldigt bra tutorial på YouTube som visar hur hon
gör sina German Short Row hälar. Så, då ska vi sticka tills jag har då en maska innan den senaste vändningen. Så där syns lite dåligt. Men där har vi ju, ser att en bump där och det är två maskor i den. Så där har vi en dubbelmaska. Och sen har vi ju då den nästa som jag ska vända i här. Och då gör jag så att jag tar garnet framför arbetet. Lyfter den maskan. Sen tar jag och lyfter upp i det undre maskbåget, i den lilla bågen. Stickar den avigt och släpper. Här kan jag nu välja att vända och lyfta maskan. Eller så lyfter jag dubbelmaskan direkt över på vänster sticka. Och vänder. Jag kommer att visa det här en gång till. Vi stickar fram tills det är en maska kvar till den senaste vändningen. Och det kan vara lite lurigt att se att det verkligen är en dubbelmaska. Där har vi ju första dubbelmaskan och sen har vi den andra dubbelmaskan. Och det här kommer ju då bli den tredje. Så jag lyfter den undre maskbågen. Lyfter upp den. Stickar en rät. Och sätter den på. Då har jag fått en dubbelmaska. Vänder arbetet. Och sen har vi avia tillbaka. Och som ni ser så blir ju nu varven bara kortare och kortare. Nu ska vi sticka tills det är då en maska kvar tills det senaste dubbelmaskan eller vändningen. Där har vi första dubbelmaskan, har vi andra och så ska vi göra då en vändning i den. Arbetar garnet framför arbetet. Jag lyfter maskan. Jag plockar upp i den undre maskbågen. Den undre själva bågen där. Stickar en avig maska. Släpper fortfarande garnet framför arbetet. Och sen sätter jag upp dem på där. Så nu har jag då gjort tre dubbelmasker där. Och det är tre dubbelmasker där. Vad jag ska göra nu det är att fortsätta med det här fram och tillbaka. Tills jag har ju då valt att jag har 10 masker kvar i mitten. Har man en lite smalare häl. Eller använda sig av ett grövre garn. Då kan man köra tills man har 8. Då så. Jobba på. Då har jag kommit fram till den sista vändningen. Då har jag 10 masker här mitt på hälen som det inte är gjort några kortvarv. Så där har vi då sista maskan innan den andra dubbelmaskan. På det viset. Och så vänder jag.
Och då har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vändningen där. Jag har 10 obearbetade maskor där och jag har 10 vändningar där. Eller dubbelmaskor. Om jag vinner, för att underlätta, så kan jag sätta, för att veta var mina 10 obearbetade, kan man väl säga, maskor där. Kan jag sätta en stickmarkör här nu, efter den sista vändningen. Så sticker jag mina 10 masker. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och sen har jag en dubbelmaska där. Och så sätter jag en markör där också. Så nu har jag ju då mina 10 hälmaskor, kan man säga. Då ska jag komma till det att jag ska sticka då 2 varv upp runt alltihopa. Och då har jag kommit till mina dubbelmaskor. Och de här kommer jag nu att sticka ungefär som att jag stickar 2 maskor tillsammans. Så jag ser till att jag kommer in genom då bägge de dubbelmaskorna. Och så stickar jag dem som vanligt. Så stickar det som dubbelmasken, som om jag hade då stickat 2 maskor tillsammans. Eftersom jag då har 10 dubbelmasker så blir ju det här då 10 maskor av detta också. Oops, där försvann det nystanet. Var noggranna med att verkligen få med bägge de bågarna ordentligt. Lite jobbigt om man skulle tappa någon. Och där hade vi då den sista. Då ser vi. 2, 4, 6, 8, 10 maskor där. Då går vi in på framsidan av sockan. Och så stickar jag över här. Precis som vanligt. För nu stickar jag ju runt. Inte fram och tillbaka, utan nu är det runt. Där. Jag tänker på när man gör de här nu runt det är att jag kanske drar till lite extra i själva övergången här. För att säkerställa att det inte blir några tråkiga hål där. Så nu kommer jag då till framsidan, eller till hälsidan igen. Och då ska jag ju då sticka mina dubbelmaskor. Stickar vi dem precis som vanligt. Första. 2. 3. Bara hoppas att det går rätt ut här. 5. 6. 7. 8. Jag höll på att missa någon båge. 9. Tio. På det viset. Och då var det ett varv. Stickar vi de här.
maskerna. Och så ska jag då sticka ett varv till. Och fram tills jag är. Så. Ett varv till. Fram tills jag är då i slutet vid den då vänstra markören. Då har jag stickat ytterligare ett varv. Och är framme vid den vänstra markören. Då kan jag plocka bort den. Den kommer jag inte behöva någon mer. Så nu är jag ju då ovanför den innersta vändmaskan. Och då ska jag göra ett sån kortvarvs, en vändning till. Skapa en sån dubbelmaska. Då, se här. Oj. Och den var krånglig. Ja, så. Då tar jag, lyfter den undre maskbågen. Sätter upp på stickan. Och stickar en maska och sätter tillbaka den. En kort varv, eller en dubbelmaska gjord från rätt sida. Sen vänder vi. Och sen stickar bort till nästa markör. Alltså jag stickar mina 10 mittenmaskor. Så. Och då tar jag bort den markören, för då behöver jag inte den mer. Och vill man inte eller har inga markörer så kan man räkna istället och bara komma ihåg vilka som är de 10 mittenmaskorna. Så, och då kommer jag då till den inre vändningsmaskan som jag haft tidigare. Garnen framför arbetet. Lyfter maskan. Sen har jag den undre maskbågen, eller bågen där. Gör en AV-maska. Och sen så sätter jag den dubbelmaskan på vänster sticka. Och så vänder jag. Så stickar vi tillbaka igen. För nu ska ju varven bli längre och längre. Till skillnad från den första halvan där varven blev kortare och kortare. Så nu stickar jag fram till dubbelmaskan. Men till skillnad från på den första halvan så stickar jag nu den här dubbelmaskan. Och sen så gör jag en ny dubbelmaska i nästa maska. Alltså en maska på utsidan. Lyfter upp, stickar den, lyfter tillbaka och vänt. Och samma sak på den andra sidan. Stickar hela vägen bort tills vi kommer till den dubbelmaskan som vi gjorde där på den högra delen av hälen. Så, där har vi dubbelmaskan. Man känner att den är lite tjockare. Gör en AV-maska där. Och sen så gör jag då en dubbelmaska i nästan. Garnet framför arbetet. Lyfter. Håll ner den garnet. Lyfter ut i den undre maskbågen där. Stickar. En AV-maska. Och lyfter tillbaka på vänster sticka den dubbelmaskan. Och så väntar vi. Och sen håller vi på så. Fram tills dess att vi har gjort de här dubbelmaskerna hela vägen ut till de yttre maskerna. Så, då har jag stickat alla mina kortvarv här och jag har den sista dubbelmaskan där och den sista dubbelmaskan där ute. Så nu är jag på väg
Och sen så kommer jag ju då att påbörja sticka runt igen. Och då tar jag och stickar den sista dubbelmaskan. Och så vänder vi över på framsidan. Kan zooma ut. Så. Så nu kan vi då börja sticka mönstret igen. Och om vi tittar här nu. Så har vi ju haft tidigare att det har ju varit ett flerfärgstickat varv. Tre stycken enfärgade varv och sen ett flerfärgstickat varv. Och tittar vi här nu då så har vi ju då stickat 1, 2, 3 ljusblå varv. Så att nu här är ju då 4 ljusblå masker där och 3 ljusblå masker där. Så nu är det dags för ett flerfärgstickat varv. Och som tur är så har jag ju det bruna garnet precis här i vändningen. Så vad jag gör nu, det är ju egentligen att dra igång, som vi sa tidigare. Jag börjar ju då den färgen jag tillför. Den har jag som dominant färg. Och stickar då första masken med den. Och sen då kan jag då dra till den ljusblå lite extra för att säkerställa att jag får ihop allt det här. Blå. Brun, blå, brun. Och så fortsätter vi här. Och påbörjar då att sticka själva skaftet. Och vid det här laget så bör ni då vara ganska bekanta med de här lite mer taggiga ränderna. Så här bör ju arbetet flyta på ganska bra. Kommer vi strax till sista masken på första varvet som ju då ska vara ljusblå. Perfekt. Vänder på arbetet. Och den första masken här kommer ju att vara en dubbelmaska. Och då stickar jag den precis som jag gjort med alla de andra dubbelmaskarna. Så jag stickar dem ihop som om jag gjorde två tillsammans. Och då är det ju med den bruna vi börjar. Och så har vi ju mitt flerfärgstickade varv här också. Så enkelt var det att göra en kortvarvshäl. Så jag bara ta mig bort till nästa vändning. Eller slutet av varvet. Och brun och ljusblå. Så gör man en kortvarvshäl på mitt sätt. Inte så svårt. Det är som en liten påse. Ungefär som hälen. Eller som tå. På det viset. Nu har jag ju då, jag vänder, har varvvändningen här nu i denna kanten. Eftersom det då är högersockan. Och på min vänstersocka så har jag ju då haft vändningen här. Så då får jag ju den här, där det inte riktigt, där man kan ana att det finns då en liten förskjutning i mönstret. Då har jag det på insidan. Då är det bara att fortsätta att sticka mönsterstickningen. Och hur långt? Ja, men det beror helt och hållet på hur hög man vill göra strumpan. Jag har här då gjort 5 varv med det bruna. Men här kan man göra då antingen betydligt mer eller betydligt kortare. Det är helt upp till er själva. Vi ser ju alla lite olika ut. En del har smala fötter och smala anklar och en del har breda fötter och smala anklar och en del har smala fötter och breda anklar.
Så om man nu känner att ja, men jag vet med mig att jag behöver ha antingen fler eller färre masker på själva bristen eller vaden än vad jag har i foten, så går det ju då att öka eller minska i någon av de här varven där man då har enfärgade varven. Och jag vet att många brukar ha lite svårt för det här, hur ska jag då öka eller minska jämnt? Men mitt knep som jag har, det är ju att titta på hur många masker du har och hur många ytterligare masker du vill lägga till. Så säg att jag har 60 masker, jag vill upp till 64, då är det alltså 4 masker till. Då tar jag 60 delat på 4, det blir ju 15. Så då gör jag helt enkelt så att jag stickar 15 masker, ökar en. Stickar 15 masker, ökar en. Så enkelt är det. Skulle man när man delar hamna på någonting med decimal, alltså 8,5, då gör man helt enkelt att man stickar 8, ökar en, stickar 9, ökar en. På det viset. Så då kan man då öka ytterligare. Nästa avsnitt, eller nästa del, del 4, som kommer om en vecka, då kommer vi då sticka den här fina mudden. Och inför den mudden så kan vi också behöva öka lite grann beroende på hur bred brist man har här för att då få den här överbristen. Så det kan vara som så att vi också då, eller ni, behöver lägga in ett ökningsvarv precis innan mudden för att då få den. Så antingen väljer man att öka redan nu, eller så ökar vi då precis innan mudden. Ja, då så. Då ses vi om en vecka. Hej då!